Och hurra hej och hopp, jag är så glad idag. Och hej och hå. Ja, orsaken till att vi startar som Revenke, eller med ett citat ifrån Revenke, inte bara att det är väldigt fint väder idag. För det är då sånt som bilderna visar. Jag är rätt och slett helt imponerad över alla de födelsedagshilsene som jag får in på Facebook. Det är bara att strömma på. Det är en sån som får nästan inte tid att svara på alla. Men det ska jag nog få gjort. Så tusen tack för alla käcka hilsener på födelsedagen min. Jag är helt imponerad av dere hur ni klarar att huska detta här. Ha det riktigt gott alla sammen.